Hjärtligt välkommen till linjära ekvationer del 4. Vi ska kolla på ett par specialfall av linjära ekvationer. Jag har använt den fina Prezi-presentationen här i bakgrunden som ni ser, men vi ska inte använda den alls faktiskt. Vi ska bara kolla på det här ganska fula koordinatsystemet med tre stycken linjer på. En som vi är ganska van vid, en linje som går här på det här viset. Vi kan se att den har m-värde -2 och lutningen är +1, så det är k-värde +1. Så det här är linjen som heter y lika med x, 1 gånger x -2. Men så har vi en helt horisontell linje här uppe. Ska se, här har vi koordinatsystemet, jättefint. Här har vi en linje som är helt horisontell. Och den kan man skriva på det här viset. Y lika med 2. Syns inte riktigt här, men det går här vid y lika med 2. På alla platser på den här linjen så är y-värdet 2. Och x är lite vad som helst. Vi kan, det spelar faktiskt ingen roll för den här linjens skull. Den linjen kallar vi för y lika med 2, för att det är liksom den ekvationen som är uppfylld för alla punkter på den här linjen. Precis som med de andra linjerna vi har ritat upp. Och vill vi skriva det som en explicit funktion av x, så här, så kan vi säga att y av x är 0 gånger x +2. Det har vi sett förut faktiskt. Det här är en linje med lutning 0. Men den här då? Det här är en rät linje det också. Och om det är en rät linje så tycker vi då är det en linjär ekvation. Och det stämmer. Vi kan på sätt och vis också säga att det är en linjär funktion, men då blir vi tvungna att utöka det begreppet lite grann mot vad vi har gjort innan. Det här är en funktion som, eller en ekvation som heter x lika med -1,5. Vi ska se. Woppa, här. Här är x lika med -1,5. Och överallt på den här linjen är x lika med -1,5. Och y kan vara vad som helst. Om vi försöker skriva den här linjen som y lika med k gånger x +m, så kommer det inte gå. För vi kan inte skriva den här linjen som där y är en funktion av x. Och det beror på att y kan ha olika värden för samma x-värde, för ett och samma x-värde, och då kan vi inte skriva den som en funktion av x. Däremot så kan vi skriva x som en funktion av y om vi skulle vilja det. Så vi kan fortfarande säga att det här är en linjär funktion. En linjär ekvation är det utan tvekan, för det här är en linjär ekvation. En linjär funktion blir det om vi skriver x som en funktion av y. Och det är ganska bakvänt att göra så. Man brukar inte göra det, men man skulle kunna rent matematiskt. Och då blir det, ska vi se, lite knasigt. Men om vi gör så här, vrider hela koordinatsystemet, så blir det rimligare. Ska vi se, behöver vi få fram den här linjen också. Så att vi liksom har x-axeln här och y-axeln här. Nu är den här flippad och det är lite dumt. Borde ha vänt på den egentligen. Men i så fall ser den här linjen mycket mer naturlig ut. Då har vi en konstant linje utan någon lutning på. Om x är en funktion av y istället. Det var ungefär så mycket jag tänkte säga om det. Om du känner att huvudet snurrar av det här, så är det helt okej. Det här är specialfall. Det är bra att känna till dem och ha sett dem. Det är inte det viktigaste vi har i den här kursen. Vi ses i nästa video.